Ja, det ska bli spännande att se om ni håller med om det här. Kan man bli dummare av att vara smart? Jag tror att alla vet om vad confirmation bias är för någonting. Det där som gör att vi helst ska ha anonymiserade CVs så att vi inte bryr oss om vilket kön eller vilket namn folk har när de söker jobb för att vi kanske tycker bättre om andra eller så hatar vi andra så vi väljer bort dem. Men 2017 så gjordes, eller så publicerades en forskningsrapport som var ganska rolig. Och den handlar om typ exakt det, att när man bryr sig om saker så tycker man väldigt olika, eller väldigt annorlunda. Man gjorde ett test där man hade en massa data, statistisk data, som kunde visa antingen att någonting verkade bra som motverkande, eller någonting verkade farligt att utsättas för. Och så delade man upp det här i fyra olika grupper av människor. Och till två grupper så sa man att det här underlaget, det handlar om hur vi ska få bort eksem. Och till två grupper så sa man att underlaget handlade om hur mycket kontroll man ska ha på vapenlicenser i USA. Man hade dessutom förberett sig så att man hade koll på hur hög IQ folk hade och vad man hade för politisk ståndpunkt. Den här studien visade att när det gällde eksem så var de som hade högre IQ, var duktigare på att läsa statistik. De var mycket duktigare på att se sambanden mellan vilken typ av behandling som funkade för eksem och hur man skulle hantera det. Men när det gällde vapenlagarna så blev det ibland tvärtom istället, att man blev mycket duktigare på att inte se sambanden. Och just att man inte såg dem visade sig stämma väldigt väl överens med vad man själv tyckte om vapenlagar. Alltså, ska vi ha väldigt reglerad vapenhandel eller inte? Och den här studien slog ner som en bomb, för det är inte, alltså folk med hög IQ tycker inte det är så jätteroligt att höra att de använder det på fel sätt. Och väldigt många forskare har ganska hög IQ, så det gjordes en enorm mängd olika forskningsrapporter fram och tillbaka på att försöka bevisa och motbevisa det här. Till slut kom till och med de här som gjorde rapporten från början med en ny rapport, bara för att säga att ni har fel, ni som tycker att det inte går att återskapa den här studien. Men det som hände egentligen, det var att det här motivated numeracy, som de pratar om, alltså att ju smartare du är, desto större chans är det att du kan välja att se fel saker. När slår det in egentligen? Är det något som bara händer eller är det någonting som vi kan hantera? Vi har ganska mycket åsikter, det tror jag vi alla har. Men åsikter är ganska lätt att ändra. Liksom, ska jag gå ut idag? Ja, nej, det är sol ute, jag går ut. Nej, nu regnar det, då går jag inte ut. Åsikten att det var bra att gå ut idag, snabb att ändra. Attityder, det vet ni är lite svårare att ändra. Vilken attityd jag har till att gå ut i regnet till exempel. Den kan ju vara mycket, mycket knepigare. Vi har också värderingar som är ett snäpp svårare att ändra. Det känner ni säkert igen när ni jobbar i agila miljöer. Att jobbar man med någon som tycker det där med värderingar är svårt, eller har väldigt annorlunda värderingar, så är det väldigt svårt att bryta de värderingarna. Man kan skapa regler, men byta värderingar är riktigt svinigt svårt. Det som är absolut svårast av allt, det är att byta identitet. Och det som man kom fram till med den här, särskilt den här studien nummer två, då, det var att man blir sådär, att man har svårt att se statistik, svårt att se sanningen om man inte tycker om den. Det handlar inte om när man har en åsikt riktigt, utan det handlar mycket, mycket mer om identiteten. De absolut roligaste forskningsprocesserna som finns, eller de, jag älskar att läsa forskningsrapporter, men de absolut roligaste som finns, de handlar faktiskt om fotbollsfans eller ishockeyfans. För vet ni vad konstigt det är att en
Hammarby-fans kan hata en fotbollsspelare, typ Zlatan, ända till det att Zlatan börjar ge pengar till Hammarby. Då är han plötsligt bäst. Men att man väljer att tycka väldigt olika om en person beroende på liksom vilket lag de tillhör, då har man verkligen lagt något hårt i sin identitet. Det är liksom svinviktigt att det här stämmer. Den här typen av forskning görs väldigt mycket för att man ska komma åt bland annat så här rättshaverister och konspirationsteoretiker. För någonstans vill man ju att folk faktiskt ska se objektivt på saker och ting. Det är ganska träligt när man inte kan förklara när verkligheten visar sig vara på ett annat sätt. Jag tänker för oss själva liksom, att om vi inte vill vara, vi vill ju vara väldigt smarta, men vi vill ju inte vara smarta och vara dummare för att vi är smarta. Men något som kan vara värt att tänka på, det är vad väljer vi liksom att lägga i vår identitet? Och är det så att det vi pratar om kanske bara är en åsikt? För kom ihåg det, liksom, åsikter är ju sjukt mycket lättare att förändra. Så fort vi bestämmer oss för att det här är faktiskt en del av vår identitet, så kommer vi antagligen bli extremt subjektiva. Mina då supertips på hur man kan hantera att vara hyfsat smart men fortsätta försöka vara ganska objektiv. Det är steg ett. Tänk på att det faktiskt är ganska roligt att bli överbevisad. Jag kör sjukt mycket retro och ganska ofta har teamen så här helt andra lösningar på problem än vad jag hade. Vilket frustrerar mig till döds. Jag tänker, de är dumma i huvudet, det här kommer gå åt helvete. Men om jag låter dem göra som de vill, så visar det sig oftast att de faktiskt hade rätt. Att det var jag som var dum i huvudet. Och jag tycker det är skitkul. Alltså, tänk vad jag lär mig när jag får se att någon annan har en mycket, mycket bättre lösning än vad jag hade. För att jag kunde liksom inte föreställa mig hur deras lösning skulle fungera. Jag tycker det är super, super kul. Det andra, det funkar för mig som har lite autistiska drag så där, att jag har gjort det till min identitet att det som är konstant i mitt liv, det är att hela tiden upptäcka nytt och att förändra mig. Det är min absolut största konstant, att tänka på att jag vill förändra mig, annars är inte jag. Och därmed har ni fått den stora hemligheten till bakom varför jag byter hårfärg hela tiden. För det är faktiskt en av de sakerna jag gör för att ständigt förändras. Hoppas ni får med något av det här talet och att ni också tänker på att våga förändra er.